innan så att... Vänta, kom. Alla trailers har någonting igen så att du måste bara se. Det är faktiskt ett Easter egg. Faktiskt Bonnie. Såklart det är Bonnie. Jag tänker filma in alla trailers för att jag vill ha dem så att jag slipper typ bara äta. Hello. Well, if you're hearing this, then chances are you've made a very poor career choice. Snyggt alltså, nu börjar man bara... Och kolla nu. Och sen i slutet är det visst också Bonnie. Och i 5-4 är det också Bonnie. Fattar du vad det här betyder? Alltså, det är faktiskt ett Easter egg. Vet du varför? Därför att Scott är typ att Bonnie är den riskigaste karaktären i hela spelet. Och alla spelare. Det är därför han har gjort att det är typ alla inte för jag tänkte bara på han är ju olika dräkter. Alltså först har han en vanlig dräkt. Nu är det 4. Det är då du typ dör. Det är 4. Han tyckte att den var utan. Han var inspirerad av Bonnie. Han drömde mardröm när han var liten. Sen när han var liten så drömde han mardröm av kaniner. Det var därför han tyckte att det är inspirerad. Vad har du? Alltså det är de som har kommit in. Fattar du? Det står här bara. What have you brought home? Jag har inte gjort någonting. Jag har inte alltså tror du verkligen att jag har bjudit in massa robotar i min svigarska? Att jag ska sätta Så visste du en sak? Det är att Scott hade inga mer idéer för så här Screams till Final Fantasy 4. Så han blandade ihop alla Screams i alla spel till ett och samma Scream i det där. Och det är den sista trailern.